Pia, du är också unik. Du är klar för din tredje olympiska final. Det är stort. Hur stolt är du över din egen resa? Det är ju galet alltså. Två gånger med amerikanska gänget. Jag har förstått på Wembley senast och nu står på Maracana. Jag tänker på när jag började spela fotboll och inte tjejer fick spela fotboll. Och helt plötsligt står jag här som förbundskapten för det svenska damlandslaget och skriver historia. Det är lite trevligt tycker jag alltså.